Ola och Sofie, idag har ni gjort det viktigaste valet i livet, då när ni väljer er livspartner. Ni är helt perfekta för varandra och vi är jätteglada för att vi har fått dig i familjen, Sofie. Du är så glad, omtänksam och sprallig. Ola har fått en topp i sig. Säga lycka till och vi älskar er. Tack för att vi fick vara med och dela denna dagen och kvällen med er. Ni är otroligt fina och vi älskar er jättemycket. Sofie och Ola, ni har alltid varit en förebild för oss. Och vi vill er allt gott och all lycka till i framtiden. Som toastmaster och väldigt störd av Julia så hoppas jag att ni har kunnat luta er tillbaka. Vi önskar er all lycka och framgång. Nu börjar livet, kan man ju säga. Älskade Sofie, min älskade syster, älskade Ola. Tack så jättemycket vi fick vara med idag. Vi är så glada för er skull och vi är så glada för att du Sofie kom in i vår familj. Vi önskar er stort lycka till! Lycka till! Grattis, Ola och Sofie. Det var fantastiskt. Skål. Vi hoppas att nästa gång ni vandrar så tar ni med oss. Så att vi kan få lite fler minnen tillsammans. Glöm inte dig och vi hoppas på en jättefin framtid tillsammans.